Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Det var jättevarmt. Jag tog en liten sovmorgon idag. Så nu är klockan 10:11 och jag har gjort färdigt min frukost. Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Vi är inte så pigga idag. Nej. Men vi ska i alla fall gå upp och äta lunch. Och sen så ska vi gå till Hemköp och handla lite snacks. Ja. Inför kvällen. Vi har ju rester kvar av saffransrisotton som jag gjorde. Så det blir den till lunch. Siri, hon är jätteglad. Hon är jätteglad. Oj. Oj. Stort, Siri. Oj, oj. Jag har inte mening att skämma dig. Nu tror hon det är mat till henne. Men du har redan mat. Ja. Men jag äter inte mer på. Här har vi den. Oj. That's racist. And I do not appreciate it. No. I didn't mean it like that. It just meant, you know. I'm just messing with you. Det här vill jag ha. Just det. Christmas tea. Vad ska vi ha för något spännande? Alltså det blev typ ingen tvätt. Jag tvättade mycket. Tjocktröja och mjukisbyxor. Det tar ju upp mycket plats i maskinen. Men det blir ju liksom bara det här. Och sen så har jag min typ pyjamas. Så den ska jag torktumla. Så jag ska faktiskt slänga in en tvätt med det här mörka också. Jag ska faktiskt göra en rolig sak nu. En liten DIY. Jag har ju kaffe. Var har jag satt den? Vet du var jag satte den? Uh-huh. Mobilen. Vet du var jag satte den kaffe som har stått där innan? Nej. Oj. Vet du det? Vet du det? Här var den. Du räcker inte kaffe. Nej. Nej. Så jag har ju sparat den här för att det är onödigt att slänga, så jag vill göra någonting med det. Så det jag ska göra är att jag ska göra en kroppsskrubb med kaffet. Så jag ska brygga det först. Och så tänker jag att det som jag brygger ska jag hälla upp i så här isform. Och göra kaffe i isbitar, för då kan jag dricka iste med det. Så liksom... Iste med kaffe? Ja. Är det iskaffe då? Iskaffe menar jag, inte iste. Ja, så liksom använder jag liksom inte det i onödan. Så jag ska brygga så mycket jag kan av det. Och så då kaffesumpen som blir av ska jag göra en kroppsskrubb med. Så jag stoppar i en Melitta påse som vanligt. Och så fyller jag upp hela påsen. Startar vi den. Så det får brygga där, och så tänker jag att jag låter det stå så att kaffesumpen får svalna och även kaffet får svalna. För det behöver ju liksom inte vara varmt för det jag ska göra. Så här är vad vi behöver till att göra den här kaffeskubben. En behållare bara som man kan förvara den i. Och sen så har vi kokosolja. Jag tänker att det kanske blir lättare att blanda det i en annan förpackning först, eller förpackning, skål, och sen lägga i det i den
Här är kaffesumpen, det blev väldigt mycket. Jag trodde jag skulle behöva brygga mer kaffe, men det kommer faktiskt räcka med det jag bryggde nu. Och så kokosolja, och jag tänker att jag använder liksom inte några exakta mått, utan jag går mer efter vad jag vill ha för konsistens. Nu tycker jag nog ändå att det är typ en bra konsistens. Kokosoljan har ju smält lite eftersom kaffesumpen fortfarande var lite varm. Men det kommer ju stelna mer sen. För kokosolja är ju liksom hårt vid en viss temperatur. Då häller vi över den. Så, här har vi den, så får den stå och stelna ett tag. För nu är den ju väldigt rinnig. Och om man gör en sån här skrubb, alltså den här håller ju inte jättelänge. Jag läste på någon sida där jag såg något recept med att man typ kunde förvara den i en månad. Eftersom det liksom inte är några konserveringsmedel eller sånt i, utan det är bara kaffesump och kokosolja, så kan den ju bli dålig efter ett tag. Det är bättre att göra en mindre mängd och använda upp det istället för att göra jättemycket på en gång och sen liksom att det blir dåligt. Detta är egentligen en syltburk, så den har ett sånt här litet lock. Men jag tänkte egentligen att jag skulle spraymåla locken, eller locket, i beige och sånt här, men alltså jag hinner inte riktigt det idag. Men jag ska göra det sen, för att jag samlar ju på glasburkar. För att det är bra att ha liksom, gör man något sånt här behöver man, gör man egen sylt kanske man behöver en burk. Alltså ni vet, burkar behövs typ alltid. Så jag tänkte, när jag samlar på mig ganska många plus deras lock, så ska jag spraymåla alla locken så att de typ ser likadana ut. För jag stör mig lite på när det är typ etiketter kvar och sånt här. Men jag tänker att vi använder den här sen. Jag ska inte duscha riktigt igen. Men sen när jag ska duscha ska jag använda den. Jag hade ju bara använt den här på kroppen. Använd den inte i ansiktet. Man kan riva upp huden. Huden i ansiktet är ganska känslig. Eller ganska väldigt känslig. Hemmagjord kaffeskrubb. Alltså jag kom på nu, jag har glömt att vattna mina växter. Så jag måste göra det. Och jag tänker att jag ska bottenvattna dem. Alltså... standard. Det är alltid så stökigt. Nej, men jag försöker bruka bottenvattna dem så att jag fyller upp en skål med vatten och sen så sätter jag i och så får de suga upp så mycket vatten som de vill ha. Alltså alla mina växter mår verkligen skit. Men jag tror det är för att det är vinter. För jag gör ingenting annorlunda med dem jämfört med vad jag har gjort i sommar. Så i sommar har de liksom mått skitbra. Liksom alla har växt som fan. Alltså jag har ju fått sådana här riktiga anabola palettblad bland annat. Och de har blommat, inte palettbladen har ju blommat, men min Calathea har blommat, alltså de har verkligen mått jättebra. Men alltså jag tror det är vintern som tar på dem, för de får ju typ inget solljus, för det är typ aldrig sol. Och det är så himla kallt, och jag tror inte de trivs alls. Så jag hoppas verkligen att de alltså kan ta sig igenom vintern och överleva tills det börjar bli vår igen och de liksom kan få se solen och så. Mina växter mår som jag gör. Vi har ett sånt band. Nu har jag verkligen typ kokosolja överallt. Och kaffesump. Men jag ska faktiskt ta duschen nu och använda den här skubben i duschen. Jag känner verkligen att jag behöver det nu på vintern. Jag blir så himla torr.
Jag ville bara inflika med det att kaffesump ska ju egentligen inte spolas ner i golvbrunnen. Golvbrunnen! Det bästa är egentligen om man typ har en utedusch. Men det är ju lite svårt. Men det jag gjorde var att jag la i en Melittapåse i brunnen. Och så satte jag på liksom det vanliga alltså det som skyddar brunnen typ. Så att den höll sig fast. Och sen så när jag sköljde liksom så samlades det i Melittapåsen. Och sen så kunde jag slänga den. Alltså jag tänker om man inte använder skrubben mer än kanske en gång i veckan. Om man inte använder så mycket. Så tror jag inte att det gör så himla mycket. Alltså folk spolar ner konstigare saker i duschen. Men det är en sak att tänka på att man kanske behöver någonting som typ filtrerar ut det. Så att man liksom inte förstör sitt avlopp. Jag tänker faktiskt att jag ska göra lite pedikyr på mina fötter. De behöver verkligen lite kärlek. Alltså jag har inte gjort någonting med dem på flera veckor. Har inte filat. Har inte smörjt in. Alltså ingenting. Så de behöver verkligen lite kärlek. Fotsaltet som jag använder är det här. Alltså jag är så jävla trångt nu. När tvätten hänger här inne. Men det är för kallt att ha det ute på balkongen nu. Kläderna torkar aldrig. Så jag hängde det här istället. Holy night, the stars. Brightly shining, it's the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pine. Jag brukar sitta med fötterna typ så här 15 minuter i vattnet så att de mjuknas upp och sen så efter det så filar jag dem. Thrilled up. Weary world rejoices for yonder breaks. Alltså jag blev verkligen jättelen efter den här kaffeskrubben. Jag gjorde så att efter jag hade haft på den, man blev ganska så här oljig för kokosoljan. Så jag tvättade lite med duschkam efteråt. Men det ligger liksom ändå fortfarande på lite. Och sen så, nu när jag smörjer in ovanpå, alltså jag är jätte len och mjuk. Jag har ju nästan glömt bort kaffet jag bryggde. Det ska jag hälla upp i en isform. Sen så är det jätteenkelt att bara ta ut den, ta 2 eller 3 isbitar, lägg ett glas, häll på mjölk och sen vänta tills isbitarna smälter lite och så har man jätteenkelt iskaffe och man kan ju typ så här droppa i någon sötningsmedel om man vill ha det så att det blir lite sötare om man tycker om det. Men det är så jag brukar göra mitt iskaffe. Nu dricker jag inte jättemycket iskaffe på vintern för att jag föredrar varma drycker på vintern. Men det är superenkelt att göra så i alla fall. Och så slösar man inte på kaffet. Som vi brukade för att få kaffesopen. You wanna see how long you can hold a grudge? Go ahead and abandon my father because I promise you you'll be sorry. You wouldn't be saying that if you knew it. Knew what? Nu är jag färdig med alla jobbgrejer som jag hade att göra. Så jag och Sebbe ska ha fredagsmys. Det är ju inte fredag för er nu när ni kollar. Men jag har ju fått förinspela lite videos. För som ni säkert förstår så kan jag inte filma en video, redigera den och lägga upp den samtidigt samma dag. Det går inte. Men vi ska äta godiset vi köpte och vi köpte några chips. Eller chips var det ju inte. Mix. Ups. Lays, Buglies, eller vad fan det står, Doritos och Cheetos i en mix. Här har vi vårt godis. Den här mixen var jättegod. Ja. Så testa den. Och sen bland godiset så är det mest choklad. Choklad. För jag var jättesugen på det. Sebbe dödade nästan Selma. Han satte sig nästan på henne. Hon låg och sov. Hon är traumatiserad. Sil ligger där på musen.
Hon tror inte att hon får ligga där, så nej. Hon ser livrädd ut. Vi ska se på Wahlgrens värld. Är du ledsen att det inte var du som var där med Pernilla? Jag önskar att det var jag som var där med Pernilla. Ja, bra. Nu ska jag gå och lägga mig. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får se på oss och ses vi imorgon igen. Hej då. Yes, it's a time of happiness, a time of joy. But now this year is crazy special, cause I'm hoping for us to fall.